Och så blir det frågesport. Efteråt tjurar Sara. Hon ville hellre vara i andra laget. Det som vann. Upp med hakan, lilla barn. Du kanske vinner nästa lek. Trösta faste. Och startar. Kolla hemma! Alla rusar och räknar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 100! Och så får man läsk och glass. Och flickorna låser in sig på toaletten och vill inte vara med. Och det blir en enda röra. Se bara. Alfons tycker nästan att det är bra när kalaset är slut och klockan är 6 och barnen ska hem. Faste städar och tar bort alla tårtor som blev över.